Hej och välkomna till Akis Live. Idag ska vi prata om finansiering och finansiering när man vill utveckla sitt företag, speciellt i gröna och blå näringar. Många företagare upplever att det är lite problematiskt att få finansiering när man vill utveckla sina företag till annat än kanske tydliga investeringar och så. Men är det egentligen ett problem eller är det så att det är lantbrukarna själva som behöver bli lite tydligare i kommunikationen med banken? Och om det inte funkar, om inte banken kan finansiera, finns det andra vägar framåt då? Det ska vi prata om i dagens sändning och jag har med mig gäster hit. Välkomna hit Linda Hellestam, du är forskare i entreprenörskap och innovation vid Luleå tekniska universitet. Välkommen Linda. Tackar. Du har också jobbat som rådgivare på Almi i många år så vi kan ju ha nytta av den kunskapen i dagens samtal också. Och du ska hjälpa oss att reda ut lite hur banker och lantbruksföretagare resonerar. Och Jörgen Eriksson, du är kontorschef på SCB och du har ansvar för gröna näringar i norra regionen från Uppsala och norrut. Och du är också vice ordförande i hushållningssällskapet Norrbotten-Västerbotten. Så du har ju jättebra koll på gröna näringar och finansiering tänker jag. Välkommen hit Jörgen. Och Björn, du är investerare och har lång erfarenhet av finansiering och investeringar och affärsutveckling. Och jobbar på något som heter East Sweden Capital. Och du har också varit chef för LRFs kapitalförvaltning och affärsverksamhet. Välkommen hit Björn. Tack så mycket. Vill du säga någonting först om lite kort, vad är East Sweden Capital? East Sweden Capital det är ett såddinvesteringsbolag vilket innebär att vi investerar väldigt tidigt i ny teknik och nya affärsmodeller. Framförallt sprungna ur en akademisk miljö med hög teknisk innovation. Tack. Perfekt, tack. Men vi börjar med dig Linda. Utifrån din forskning, varför har lantbruksföretag som satsar på hållbar omställning och nya lösningar ofta svårare att få banklån trots att de uppfyller grundkraven? Tack för frågan Jenny och jag ska säga så att min forskning då inte specifikt har fokuserat just eller enbart på lantbruksföretag men i mina avhandlingar är en av slutsatserna att hållbarhetsdrivna företag som utvecklar banbrytande och nya innovationer för en hållbar omställning då, kan hamna i ett läge hos banken där man uppfyller grundläggande ekonomiska krav och krav på verksamhetshistorik. Men där själva innovationen och affären kan upplevas som svår att förstå och då även svår att bedöma. Vilket gör att företaget och den investering som man söker finansiering för inte fullt ut verkar passa in i ordinarie eller etablerade utvärderingsprocesser och bedömningskriterier. Och sen avslutningsvis så kan det vara svårt, upplever man, att få en rättvisande gehör för de här hållbarhetsvinsterna som man erbjuder. Få gehör för den typen av vinst i en kreditgivningssituation. Så effekten för de företag som jag intervjuade i min avhandling var att man upplevde återkommande avslag, ganska långdragna beslutsprocesser och att sen om man väl fick lån så upplevde man att villkoren kunde vara ränta, amortering eller krav på säkerheter, att de var orimligt höga. Jag tänker Björn, och vi hoppar över till dig för Jörgen försvann ut så jag tänkte att han skulle få svara på hur banken bedömer men han är på väg in igen. Men Björn, så länge så tar vi dig. För banken arbetar ju med kreditrisk och återbetalningsförmåga. Och när ni tittar på lantbruksföretag som investerare, vilka faktorer väger tyngst för er då? Vi tittar ju på ett litet annat sätt än vad banken gör på just den typen av företag och där vi ser potential och tillväxt så ser banken ibland en risk och osäkerhet. Men vi ser ju gärna nya affärsmodeller, ny teknik som implementeras eller en generell digitalisering som gör att man kan bli mycket mer effektivare. Men de flesta investeringar vi gör siktar ju ändå på att det ska ske en ganska kraftig värdeökning i de här bolagen. Och då kräver det att man tar en risk i den resan. Och den är vi villiga att ta för att vi ser en stor avkastning i slutändan. Och Jörgen, när ni på banken bedömer ett lantbruksföretag, vilka faktorer är mest avgörande för att säga ja eller nej då till finansiering?
Hör du mig, Jörgen? Nej, han hör inte. Vi jobbar vidare med. Men Björn, många lantbrukare upplever också att de inte riktigt passar in i bankens mallar. Och hur ser du på det utifrån ditt tidigare arbete på LRF också bland annat? Ja, men där har vi en ganska bra bild där vi på LRF driver tillsammans med andra aktörer i det gröna näringslivet att vi driver en kompletterande lånegivare egentligen. Hör ni mig eller? Nu hör vi dig. Ja. Så liknande Almi Företagspartner som går in i alla näringslivsbolag, så har vi Tillväxtbolaget som då syftar till att komplettera banken just i de gröna och blå näringarna. Och där ser man ju att ytterligare en bedömning av de här företagen och ytterligare några personer som försöker förstå vad är det man ska göra, vad är det man ska investera i. Det är där vi ser den stora vinsten egentligen, att flera tittar på det här, och vi gör ju det tillsammans med banken ur Tillväxtbolagets sida. Så lite liknande ett topplån när du belånar huset, så det är den delen som då Tillväxtbolaget kan titta på, och vilket också Almi Företagspartner gör i andra sammanhang. Mm. Och Linda, du har ju jobbat på Almi, kan du bekräfta? Ja, men till viss del kan jag ju göra det. Att min upplevelse är också att de företag som faktiskt lyckades gå vidare med en finansiering bland annat hade förmågan att bygga ett team av olika typer av finansiärer, en finansieringsmix som gjorde att man också kunde öka sin egen legitimitet, i och med att om man då har en positiv respons hos en finansiär så kan det sen leda vidare till att andra finansiärer också har möjlighet att gå in. Så att absolut. Och jag tänker att genom att ha förmågan att bygga upp sin finansiering med kompletterande aktörer, så stärker man ju också, kan man stärka sin egen position. Om det är så, kanske specifikt om man då, som du Björn nämnde, om man utvecklar innovationer i tidiga skeden där man har svårt att få tillgång till banklån. Även om min bild från de studierna jag har genomfört visar på att man gärna vill ha banklån som en prioriterad källa i finansiering då. Mm. Var det något annat, Linda, som du tänkte på när du tänker tillbaka på de åren på Almi som utmärkte lantbruksföretagarna som faktiskt lyckades ta sig vidare? Ja. För det första så tycker jag det är lite särskilt att man har en stark kommunikativ förmåga att tydligt förklara sin investering och även framtida kassaflöde. Men även att man kan förklara både det ekonomiska och hållbarhetsmässiga perspektivet. Alltså att förklara varför satsningen är både viktig och lönsam. Sen tycker jag också att det var en vinnande faktor att ha en tydlig bankkontakt, alltså en personlig relation med en bankrådgivare som kanske har kännedom om orten där man verkar och branschen som man är verksam inom. Men sen tänker jag också att jag vill understryka att jag upplever att i många fall så bygger det också på att företagaren själv var relativt kapitalstark och kunde gå in med en ganska stor egen andel finansiering. Och i praktiken tänker jag, kopplat till hållbar omställning och så, att det också då såklart påverkar vem som har möjlighet att driva den här omställningen och i vilken takt det sker. Mm. Ja, Det är klart. Ja, så det var de punkterna. Och Jörgen, jag vet inte, hör du oss nu när du har kommit in i samtalet igen? Det verkar inte så. Björn, då fortsätter vi med dig igen. Jag tänker på när lantbruksföretag investerar i nya affärsmodeller eller teknik eller hållbar omställning. Vad är det vad ser ni potential där banker ofta ser osäkerhet? Jag tror så här att vi delar nog mycket synen på de här företagen nu, både bankens och vårat perspektiv, men grund och botten så vill vi investera i entreprenörer som vi tror på och som vi tror också lyckas med den här resan som man är ute på.
Det vi som investerare kan acceptera som banken ibland har svårare, det är att kassaflödet kommer mycket, mycket senare. I och med att det kapitalet som vi investerar, det ska inte amorteras, man betalar ingen ränta på det, utan det är egentligen, när vi får tillbaka kapitalet, det är när det här bolaget säljs egentligen i slutändan, eller att man gör en större affär. Så det handlar mycket om kassaflödena ur den här investeringen som vi faktiskt går in med. Man kan hänga på det Linda sa tidigare, att ha flera kapitalkällor är ofta en framgångsfaktor, och det är såklart, banken är ju den första man går till, det är det billigaste kapitalet om man ser till kostnaden för ränta. Men samtidigt är det också där som du får ställa upp med säkerheter på ett annat sätt, och ibland privatborgen. Och att kunna mixa ihop de här olika kapitalkällorna, som kan vara banken, det kan vara tilläggsbolaget eller kan vara ägarkapital som jag representerar, så kan man få en bra mix som ger en rimlig riskprofil även för entreprenören. För det är där jag upplever i våra fall att det har blivit för stor risk på entreprenören. Man får belåna hela sin privata tillgång för att göra den här resan, och det är inte riktigt tanken ur mitt perspektiv. Nej. Och hur, jag tänker på, för ni finns i östra Sverige bara, eller är ni nationella? Eller? Just East Sweden Capital finns bara i östra Sverige, men vi har ju andra systerorganisationer runt om i landet som gör precis den här typen av investering, och jag har ju varit aktiva då bland annat inom Almi Invest också, som är en investerare kopplat till Almi Företagspartner med ägarkapital. Men det här ägarkapitalet finns över hela landet, även om en stor koncentration är såklart i Stockholm. Men ägarkapital och investeringar till lantbruksföretag, den är inte jättestor. Och här bygger liksom på vilket kapital tillförs de här aktörerna från, då, kan vara pensionsstiftelser eller liknande satsningar. Och vi har en förhållandevis liten lantbrukssektor om man tittar på ett globalt perspektiv. Så det finns utmaningar att allokera kapital även i de här delarna av liksom näringslivet. Tycker du att lantbruksföretagen har lite större problem med den här typen av kapital än andra? Ja, alltså det vi har tittat på, om man ser på min bakgrund inom LRF, det vi investerar i oftast teknikbolag eller som ska hjälpa lantbruksföretagen i sin effektivisering, i sin digitalisering. Så egentligen de bolagen som oftast vi investerar i, de hjälper de här företagen i deras investeringar. Och det här är ju hållbarhetsperspektivet, är ju jätteviktigt, och det är mycket bolag som siktar på hur kan vi följa CO2, kan vi kvantifiera det här, kan vi sätta det på en slutprodukt och se att den här produkten har faktiskt gjorts på ett mycket mer hållbart sätt, och då kan man också vilja betala mer för den som konsument eller som distributör eller i något led i alla fall. Ja, och jag ska säga också att Jörgen hade så mycket tekniska problem så han hörde tyvärr inte oss och samtalet, så det var lite svårt att ha kvar honom i samtalet, så han lämnade, så att vi tre fortsätter. Men intressant, Björn, för jag tänkte också på hur hittar man er, eller vem är det som berättar för lantbrukarna att det finns den här typen av kapital? Det finns ju, och här är ju en jätteviktig faktor i ditt eget nätverk, och när du pratar med, som till exempel med mycket av mitt arbete går ju till att tillkännagöra att vi finns till. Vi kan inte satsa på marknadsföring och synas överallt, men vi pratar såklart med bankerna, vi pratar med Almi Företagspartner, vi pratar med olika rådgivare, revisorer som ska känna till att det här är ett alternativ som, om det kommer ett företag som jag tror söker den här typen av kapital, då ska man kunna kontakta mig eller någon annan. Och här, det är precis samma sak i alla de här investeringsverksamheterna, att man försöker göra sig känd i den geografi och den vertikal som man investerar i. Och jag tycker ändå att ur ett lantbruksperspektiv, om man gör den här typen av investeringar, så är ju huvudsaken kapitalet kommer från banken. Det är ändå det som är basen i investeringsmixen. Men sen kan man också ta väldigt mycket råd och stöd i den rådgivningsstruktur som finns runt omkring. Och vi har och LRF har ett väldigt nära samarbete med en organisation som heter Agtech Sweden också, som tittar just runt på ny teknik i hela landet. Vad händer och vad kommer? Och det är klart att, som jag kan läsa lite mellan raderna, och jag har erfarenhet från när det gäller också innovation i lantbruk, att det kanske är lättare att få finansiering för teknikinnovationer eller för den typen av investeringar. Eller vad säger du, Linda? Har du sett något sånt där
att det kan vara lite svårare att få finansiering till annan typ av utveckling. Ja, men jag tyckte det var intressant när du lyfte fram, Björn, att ni jobbar i tidiga skeden och kanske med teknikutveckling som sen behövs för att implementeras i den här gröna omställningen då, eller? Och det är väl någonting som jag uppmärksammat, att gröna låneprodukter eller olika finansieringsprodukter kan ju då i praktiken bli ganska svår för den här typen av företag som utvecklar banbrytande och liksom radikala innovationer, därför att ofta den typen av produkter relaterar till att du kanske är ett säg utsläppsintensivt företag som ska göra en hållbarhetsresa, så att du kan tydligt mäta vilken effekt den här investeringen har på minskad till exempel koldioxidutsläpp. Om vi kallar det då liksom en grön resa. Om vi sen tänker att de här bolagen som utvecklar tekniken som möjliggör en sån resa, så kallar man ju dem ibland för mörkgröna. Och här kan det framstå lite grann som en paradox att den typen av företag inte då ryms inom ramarna för till exempel gröna lån. Därför att där är det svårare att påvisa att i den egna verksamheten och i den egna liksom, teknikutvecklingen att man faktiskt då sänker exempelvis koldioxidutsläpp i sin egen verksamhet. Men däremot bidrar man ju till att möjliggöra det för så många fler. Och det är väl någonting som jag ville liksom kan lägga till där, att förutom de finansieringskällor som vi pratat om här, så finns det också ytterligare en aktör, tycker jag, som visar intresse för den här typen av företag. Och det är ju större industrier som har en egen finansieringsverksamhet som kan både bidra med lån och äga kapital. Och då förstår jag att här finns en möjlighet för företag att skala upp, både liksom finansiellt men även att få utvecklas tillsammans med till exempel en stor industri som har verksamhet internationellt. Samtidigt så lyftes det också upp av företag, jag pratar relaterat till min avhandling här när jag gjorde intervjuerna, att man vill understryka att det finns en risk, det finns en baksida, och det kan vara det att man i sin affärsidé, som ofta ju utgår ifrån att skapa olika hållbarhetsvinster, så även om de här företagen ofta är tillväxtorienterade och väldigt affärsdrivna, så ser man ju möjlighet till den här väsentliga hållbarhetspåverkan just genom uppskalning och spridning. Och är det då så att man till exempel får bra relation med en finansiär, en industri som själva vill lära sig av den här teknologin, eller man vill till och med tillämpa den i sin egen verksamhet, så kan det ju också betyda att spridningen begränsas. Spridningen når inte ut till flera olika typer av branscher och industrier. Som du var inne på, Björn, som ju ofta behöver någon typ av förändrad process. Så att det kanske var något jag kan lägga till där. Och att även om vi har olika finansiärer, så kan det också komma med uppsidor och begränsningar då. Så som företagare så tänker jag att man är det ställs ganska stora krav på att både kunna balansera och liksom hantera olika investerare som har olika strategiska intressen och som själva har olika liksom affärsmodeller för sin finansiering. Samtidigt som vi också vet att offentlig finansiering är ju viktig, och att företagsstöd når ut till landsbygdsföretagen är också en jätteviktig faktor. Och det kan ju vara ganska stora belopp som investeras liksom offentligt. Samtidigt som här har vi också en utmaning jag tänker vi bör lyfta upp, att utlysningsperioder kan överlappa. Sätt att rapportera, sätt att inrikta sin innovation och utveckling kan också ibland vara kan krocka. Så att därför så framgår det ju som att väldigt viktigt både för oss som liksom vill både studera och främja och bidra på ett positivt sätt till att möjliggöra för den här typen av företag att växa. Att förstå att det också kan vara ganska
det kan krävas väldigt mycket tid och resurser av ett företag att kunna bygga upp den här mixen vi pratade om tidigare, men som kanske ändå är framgångsrik. Och jag hade 2 frågor egentligen där. Dels så funderar jag på, har du något exempel på någon industri som har investerat eller någon sån här, eller det kanske det också, Björn? Jag kan hänga på där. Om man tar som exempel så har ju Södra en egen investeringsverksamhet, precis som LRF har en egen investeringsverksamhet. LRF är ingen industri, men om du tar det som ett exempel så har ju Södra också en egen investeringsverksamhet som tittar på tidiga innovationer som är relevanta för deras verksamhet. Och det är ju ett alternativ till att man är med och finansierar som en kund, kanske till ett företag. Och jag tror att i grund och botten så desto fler olika finansieringskällor det finns för företagen, desto bättre. För då har du också fler olika ögon som tittar med lite olika perspektiv. För ibland så lyfter man fram banken som den enda lösningen, att det är bättre att vi ger riskavtäckning till banken så kommer de göra allt. Men där kan jag i alla fall se min erfarenhet också från Almi Företagspartner tidigare, att så är inte fallet. Det behövs fler aktörer som kompletterar med kompetens och också med vilket fokus man har. Och jag tar fram tillväxtbolaget som LRF-bolaget som en exempel, gårdskapital och andra aktörer också som har till exempel EU-finansiering bakom sig så att de kan ta större risk, men det är en separat aktör. Så det är väl mitt medskick att det behövs fler ögon och intressen i den här sidan, tycker jag. Och hur gör man för att komma i kontakt med tillväxtbolaget? De har en förträfflig hemsida som det går att kontakta. Och det är också de har väldigt nära samarbete med bankerna. Så när bankerna känner att det här är någonting som man inte kan ta själv så tar de kontakt också med tillväxtbolaget. Precis som det fungerar med Almi Företagspartner, att när banken känner att man inte kan ta hela den här finansieringsbehovet, och då tar man en dialog med Almi för de vet att de finns. Och Almi har även lantbruksföretagare som kunder. För det har också varit en snackis förr, eller är det inte så längre? Att inte lantbruk är hos Almi. Ja, men jag kan säga att min tid på Almi, det var i början av 2000-talet, och då följde det så att Jordbruksverket hade ansvar för den typen av finansiering, eller Jordbruksdepartementet och Näringsdepartementet, där Almi var under, hade övriga företag. Så där historiskt fanns det en sådan uppdelning. Jag tror inte det finns kvar. Men det är också vilken kompetens finns inom organisationen att bedöma den här typen av företag. Det är därför jag lyfter fram typ gårdskapital och tillväxtkapital, för där har man samlat den kompetensen som också finns hos vissa bankkontor. Och då är det mycket lättare att ha en dialog med dem. Och jag tänker på, Linda, du nämnde också att det är viktigt att förstå att det är olika krav och intressen såklart om man går till banken och får finansiering eller om man har en investerare. Men Björn, ni är väl ändå, gissar jag, ganska tydliga på vad ni vill ha ut av investeringen? Ja, men absolut. Och där ska man också ta med sig, precis som Linda sa, att det kapitalet som jag representerar, det är en väldigt, väldigt liten del, och det är väldigt liten del av det kapital som går till lantbruksföretag. Det ska man ha med sig. Så därför lyfter fram också att huvuddelen av den här typen av finansieringskällor är olika typer av lånefinansiärer. För det är en helt annan resa att ta in en ny ägare in i företaget än att ha ett externt kapital i form av lån. Och jag tänker, Linda, vill du fylla på? Men jag skulle kunna fylla på där att alltså i sammanhanget att vi inte heller tappar bort fokuset på det här hållbarhetsdrivna företaget då inom lantbrukssektorn. Därför att det kan ju också vara så att det krävs en förändring och en förskjutning inom hur man utvärderar då, om vi går tillbaka till att lånefinansiering är den vanligaste formen, kring hur bedömning och utvärdering av den här typen av företag genomförs, i och med att många trots allt upplever både motstånd och svårigheter med tillgång till lånefinansiering. Och då, vad jag skulle vilja lyfta upp där, det var att företagen vittnar om att man blir bemött eller blir bedömd som att man egentligen saknar kommersiell bärighet. Och att det finns en svårighet i att bedömas som finansieringsbar, i och med att den hållbarhetsvinst som man ju drivs av och vill åstadkomma, den kan i vissa fall av finansiärer
antas luta mer mot kanske ett samhällsansvar än en affärsmöjlighet. Så det är det ena. Och så sen att man också liksom utgår från företagets situation där man bygger sina framtida intäktsströmmar just på att generera den här hållbarhetsvinsten och att den därmed liksom måste kunna inkluderas i en kreditbedömningsprocess. För jag tror att många gånger så gör den inte det idag. Idag tittar man kanske på ekonomiska nyckeltal och som vi sa, man har verksamhetshistorik, men att det fortfarande finns utmaningar i att inkludera hållbarhetsvinster som en bedömningskriterium. Men vad kan då lantbrukaren göra? För det är ju så här, det är det här lantbrukarna vill utveckla, men vad kan de göra för att underlätta bankens bedömning? Nu vet man att banken bedömer det här, vi vill utveckla detta. Vad kan de själva göra för att underlätta eller för att få större chans till finansiering? Ja, men då jag har inte visst jag börjar, så det finns ju ingen enkel lösning på det. Det är på uthållighet. Nu försvinner ljud, Linda, lite där. Först, tillbaka. Ja. Nej, men alltså att man blir sin uthållighet. Nej, tyvärr så hackar du. Björn, skulle du vilja svara på den frågan? Ja, men jag kan för det. Ur mitt eget perspektiv som har bakgrund både från en bankliknande verksamhet på Almi, jag har varit på investerarsidan där man tittar på helt andra saker. Och här är det viktigt för lantbrukarna att liksom bygga man måste berätta en story, en historia för liksom, det här är resan vi ska ut på. Jag vill göra de här investeringarna av de här skälen. Sen kan ju det vara drivna av en hållbarhetsförändring, men i slutändan måste man också lyfta fram den ekonomiska förmågan som man ska bygga för att man behöver amortera tillbaka de här lånen, man behöver betala räntan och det här måste hänga ihop. Sen är ju, om du inte investerar mot en hållbarhet så kommer du inte finnas kvar över tid. Det är min övertygelse. Så det här är ju nödvändigt att kunna göra den här typen av investeringar och förflyttningar. Men syvende och sist så banken finns ju inte till för att ta så mycket risk, för det är vårt privata kapital som de lånar ut. Så här måste det ju finnas en förutsägbarhet och en trygghet som man ska förmedla till banken. Och i de fall man inte lyckas med det är då banken också söker andra kompletterande finansieringskällor. Och här kan det också vara bidragande att få med en expert inom området som kan tycka till, är den här planen realistisk? Är den baserad på historien, baserad på andra företag? För det är allt lättare för oss att samla aggregerad kunskap liksom, om branscher och investeringar och historik. Så det blir ju lättare och lättare att på något sätt inte förutse framtiden, men att ha fler som tittar på samma case och kan hjälpa och förklara egentligen. Erika har skrivit här intressanta slutsatser i Lindas forskning. Vi konstaterar ofta att det är lättare att få finansiering för en teknisk produkt i innovationssystemet, precis som vi pratade om. Varför är det svårare för innovation inom process eller tjänst att få kapital, förutom att det verkar svårare att förstå dessa affärsmodeller? Om vi ska få med människorna i företag att bli mer hållbara och utvecklingsorienterade, hur gör vi då? Vilken impact vill vi uppnå? Lite var ni ju inne på, vad kan man göra själv bland annat? Vill ni kommentera det här? Ja, jag kan bara ta perspektivet som investerare, så är det att ha en fysisk produkt eller en mjukvara som du kan liksom kapsla in, gör det större sannolikt att någon konkurrent inte kommer att kunna göra precis samma sak och på samma tid. Och det bygger liksom värdet i det företaget. När det är just en processförändring eller liksom en affärsförändring av en affärslogik eller liknande, så är det mycket svårare för oss som investerare att liksom paketera den och sen i nästa steg sälja den med liksom till ett högre värde. Så jag håller med Erika där, det är mycket svårare att få finansiering till den källan. Jag kan också bara lyfta fram det, vilket jag kanske har missat, att Jordbruksverket har ju fantastiska utlysningar av olika stöd och utvecklingsbidrag som man kan söka. Och det är i alla fall merparten av de bolag som vi mötte under min tid på LRF har ju sökt den typen av finansiering från Jordbruksverket eller från EU såklart också. Då. Men det kräver ju tid och energi också. Jag vet inte om jag hörs nu. Nu hörs du. Nu hörs jag. Ja, men vad fint. Men då skulle jag också kunna flika in där och lägga till att jag tänker att när vi pratar om en viss grupp en typ av företag som utvecklar
liksom som är hållbarhetsdrivna och utvecklar den här hållbarhetsorienterade innovationerna, så tror jag det är viktigt att vi också betonar att här bryter man ju oftast från en branschnorm och en praxis. Så vi vill ju gärna att den här typen av företag ska utveckla lösningar, nya sätt att bedriva verksamhet på. Och det kan också betyda att man avviker från standards och branschkriterier som i ett banksammanhang ofta används som jämförelsetal vid till exempel riskbedömning. Så att, och det kan då göra att den här satsningen som man gör, även om det är liksom en teknisk produkt i ett innovationssystem, men den har en hållbarhetsinriktning, gör att det blir en lägre grad av igenkänning, jämförbarhet, och liksom att det finns inte de här etablerade referenserna som finansierare kan förhålla sig till. Så att det blir liksom två sidor av det vi önskar oss, nytänkande, innovation och en form av transformation som de här företagen driver på. Samtidigt som vi också kanske får förstå att det kräver en motsvarande resa hos finansiären för att kunna bedöma den här och engagera sig i det här företaget på rätt sätt. Mm. Ja, så förståelse för båda perspektiv är väl bra, både för bankens och för företagens, tänker jag. Jag säger tusen tack till er. Klockan går snabbt när man har kul, så är det. Björn och Linda, tusen tack. Tyvärr blev vi av med vår tredje kompanjon på vägen. Det blev lite tekniskt strul, men vi löste ju detta lysande i alla fall. Tusen tack för idag, säger jag till er. Och vi andra ses igen i början av mars, och då ska vi fortsätta prata om finansiering. Men idag har vi pratat mer om finansiering av företagens egna utveckling. Men då ska vi prata om finansiering av landsbygdsutveckling på olika sätt och Leader. Så vi ses igen i början på mars. Välkomna då. Tack för idag.